heter Ulf Gunnarsson, bor i Västerkärlen utanför Krokom i Jämtland. Jag har köttproduktion, 120 ungdjurar, brukar 75 hektar mark. Och nu är den här traktorn ett specialbygge, byggt på en Ursus 1204 79. Han har i alla fall ombyggt 79. Och det sitter en Perkins 510 motor i han, V8. 8,3 liter. Tror han är 165 hästar. Jag kan garantera att han har gått 19 000 timmar. Men inte problemfritt kan jag säga. Det har varit stort sett någonting varje år. Men 19 000 timmar på nödstater är väl ändå godkänt. Den köpte jag 93 av en kompis som hade haft en ett år i tunnelbygge. Och jag är väl tredje ägaren på den. Och när jag köpte den så var det väl i stort sett ett vrak. Jag plockade ner den helt och lackade upp den och renoverade den. Satte på lite svårare bak. Det är 700 strindäck bak. Så det är väl, ja, i stort sett vart det är nyskick på den 93.